Okej, så en morgonvlogg för er att njuta av med mig och vad jag tänker och tycker om teknik. Ja, efter att Apple då har presenterat det här Apple Silicon, att de ska gå över till att ha deras egna processorer på deras mackar istället för andra, Intel till exempel, på deras mackar. Så har jag blivit väldigt konfunderad igen på vad jag ska köpa och inte köpa. För jag menar, förr så var jag helt bestämd på att jag skulle köpa en iPad Pro när den släpps med en A14-processor. Jag var helt säker på att jag skulle göra det. Men nu vet jag inte än, för att jag vill gärna ha en av de här nya mackarna då som kör Apple Silicon. Jag menar, de är ju faktiskt likadana som en iPad då. För jag menar, du kan ju faktiskt köra iPad-appar på dem, du kan köra iPhone-appar på dem och alla professionella Mac-appar också. Så jag menar, det finns ju nästan ingen anledning till varför jag nu skulle köpa en iPad när jag kan köpa en Mac för samma pengar. För jag menar, om du ska köpa en iPad, då måste du ju kanske köpa Magic Keyboard, Magic Tangentbordet från Apple också. Och det är ju svindyrt som ni vet. Så att, jag menar, om jag måste köpa både det och en iPad Pro, då finns det ju liksom ingen skillnad nästan i pris. Då kan jag lika köpa en ny Mac. Nu vet man ju inte vad de kommer att kosta, men jag menar, jag kan tänka mig att de kommer åtminstone vara lika dyra som Macar är idag, eller billigare. Jag kan inte tänka mig att de blir dyrare i alla fall. Det har jag svårt att tro. Eftersom de äger all hårdvara själv då, så kan de ju dra ner på priset. Så jag har svårt att tro att Macarna med Apple Silicon kommer att bli dyrare. Det tror jag inte. Men däremot, om de får samma pris som på en iPad Pro med Magic Keyboard, då finns det ju faktiskt ingen anledning att köpa en iPad längre. Och jag har ju sagt till er flera gånger att jag tänker köpa en iPad Pro när den släpps med nästa processor, A14-processorn från Apple med 5-nanometer-processor. Och om de då släpper en MacBook till exempel, en 12-tums MacBook, med 5-nanometer-processor, Apple Silicon istället. Då kan jag köpa iPad-appar, jag kan köpa iPhone-appar och köra dem på min Mac istället. Och jag kan även använda de appar jag redan har köpt och prenumererar på även på min Mac. Så det finns ju liksom ingen anledning att ha en iPad egentligen då, eftersom jag ändå hade planerat att köpa Magic Keyboard till och allting, så att det blev som en laptop. Nu kan jag köpa en laptop med allting klart. Så jag förstår inte riktigt vitsen längre att ha en iPad. Om du nu kan köpa en Mac som kan köra allt det plus Mac-appar som är mycket mer professionella och så vidare än vad iPad-appar är till exempel. Så om jag ska vara helt ärlig så vet jag faktiskt inte riktigt nu hur det blir i slutet av det här året eller i början på nästa år. För jag menar, om Apple släpper deras första macka med Apple Silicon i slutet av det här året eller i början på nästa, då är jag bra sugen på att köpa det istället för en iPad som jag inte heller vet släpps i år eller nästa år med A14-processorn. Så jag kan lika gärna vänta och se hur mackarna blir. Men samtidigt vill man ju inte vara en försökskanin med de första mackarna med Apple Silicon. Man vill ju att det ska funka bra. Man vill ju liksom inte ha några barnsjukdomar i början och så vidare. Men däremot så vet jag redan nu att det kommer inte vara något strul med appar som jag kommer att använda på en Mac. För jag menar, om de stödjer iPad-appar och iPhone-appar redan idag så kommer ju jag inte ha något problem, för de apparna är jag nöjd med. Och dessutom så vet jag att Apple redan har optimerat deras egna appar för Apple Silicon, så till exempel Final Cut Pro, Logic Pro och så vidare. Så de apparna kommer också funka klockrent på de nya Macarna. Så det lutar nästan åt att det blir en Mac istället. Det här kan ju vara i så fall prisavgörande för mig. Om Macen blir hutlöst mycket dyrare än vad den är idag och hutlöst mycket dyrare än en iPad Pro, så kanske det inte blir det. Men om en iPad Pro med Magic Keyboard blir ungefär samma kostnad, då är det definitivt en Mac jag köper. Ingen tvekan. Sen är det här också att jag vill ju gärna ha en SIM-kortplats i Macen också. Det har ju inga Macar idag. Och en iPad Pro hade jag ju tänkt köpa då med SIM-kortplats, för jag vill ju ha mobildata vart jag än går. Jag betalar ju för oändlig mobildata redan idag. Så därför så vill jag ha en SIM-kortplats. Det jag tycker det är så bökigt att hålla på och internetdela till en dator eller någon annan telefon. Jag tycker det är jättebökigt. Så jag vill helst ha en SIM-kortplats. Så det är också en stor nackdel om inte Macen har det.
Där har jag alltid en iPad Pro som tillval att kunna köpa. Ja, det var lite tankar om min strategi på vad jag ska köpa härnäst. Idag har jag ju ingen som helst. Jag har en iPhone, jag har Samsung Galaxy Note 10 Plus. Jag behöver antingen en iPad eller en Mac då. Så att något av det blir det. Okej, hej då.